Ja. Blinka kvar. Blinka kvar. Ja. All right. Lite halkigt ut här, Magnus. Jag tror jag dör här. Hur går? Ja, det var blåsa. Det är en sjö. Det värsta tycker jag. Jaså, ja. Får klippa bort det i filmen sen. Ja. Klippa bort det i filmen sen. Ja, jag vet inte. Körde du? Jävla fränt här då. Ja. Jag bara tänkte så här. Måste inte komma en älg. Det är en blå sticka va? Nej, det måste vara orange. Jag tror vi är framme. Så. Mina kycklingar, så står det. Det är så här vatten. Så, får se om man har rätt växel nu då. Något lerigt eller? Åh, oh, bromsa inte för mycket där. Det var en liten lätt sten. Är du med? Är du med? Okej, jag stannar. Vad är det? Halsgärna? Jag har typ bryt av styret. Jag kan bara bromsa med långfinger. Man vill inte ramla här. Jag känner det. Lite sten. Det känns magligt va? Jag tar lite grus här. Man får inte köra för långsamt. Ja, du är med. Rötter. Som fan.
Ah, kramp. Kramp. Är du med? Jag tror vi inte tog röd. Nej, går undan. Oj, oj. Jag slår igenom. Asså. Han landar av kust igen. Det är lite lurigt ändå. Du vill inte tog den röda med brant backe. Ja. Jag bara så. Ja, det är kommer. Så, för att tramporna rätt här. Oj, oj, oj. Nära på vurpan. Nej, jag är full och kollar backen.
Puh.